Rainer Maria Rilke. Brev till en ung poet. 1929. I översättning av Leo Hallerstam. Utgiven av Wolf och Theory. Stockholm 2015. Förord. På senhösten 1902 har den 19-årige studenten Frans Kappus ett dilemma. Som kadett vid militärakademin i Wiener Neustadt är hans väg mot att bli officer utstakad. Men detta intresserar inte Kappus. Han drömmer istället om ett liv som poet. Under ett samtal med en av skolans professorer, akademiprästen Horacek, får Kappus veta att hans litterära förebild, Rainer Maria Rilke, också har gått på skolan. Men att han hoppade av sin utbildning då den inte passade honom. I den stunden bestämmer sig Kappus för att skicka sina dikter till Rilke. Han vill veta om han är tillräckligt bra, om han har chans att bli poet, och hoppas att Rilke ska förstå hans kval inför militäryrket. Så inleddes den 6 år långa korrespondens som ligger till grund för Brev till en ung poet. Originalets titel: Briefe an einen jungen Dichter, som Franz Kappus lät publicera 1929, 3 år efter Rilkes död. I 10 tidlösa brev skrivna från Rilke till Kappus får vi en inblick i en av 1900-talslitteraturens främsta stilisters tankar kring skrivande, kärlek, sexualitet, religion och inte minst ensamhet. Det är lätt att anta att breven är skrivna av en äldre person än vad de faktiskt är. I tidpunkten för det första brevet är Rilke bara 27 år, alltså själv en ung poet. Och troligtvis är det att han skriver inte bara riktat till Kappus, utan kanske framför allt till honom själv. Breven kan läsas som en författares råd till en annan, men också som samma författares egna bearbetande av de frågeställningar han besvarar. Brev till en ung poet betraktas idag som en klassiker och har influerat generationer av författare och konstnärer sedan den publicerades. Jag kom själv i kontakt med texten som ung, aspirerande författare och fascinerades omedelbart av Rilkes tankevärld. Under åren har jag återkommit till Brev till en ung poet, läst om den, tagit del av flertalet översättningar och jämfört tolkningar på olika språk. Jag har hela tiden velat komma närmare texten, närmare tanken, och till slut fanns det bara en sak kvar att göra, att skriva den själv. Jag ville se om jag kunde nå Rilkes tanke genom att låta varenda bokstav passera genom mig. Texten har tidigare översatts till svenska av Helga Krook, Niole 1990. I förhållande till den översättningen har jag gjort en modernare och något friare tolkning av originalet. Då en strikt bokstavlig översättning gör texten i mitt tycke onödigt svårgenomtränglig, har jag i tveksamma lägen prioriterat vad jag uppfattar som Rilkes intention. Jag har betraktat breven som fönster in till hans tankevärld, och jag har försökt hålla dem så rena som möjligt
från språkliga distraktioner utan att förvränga innehållet. Leo Hallerstam, november 2015. Brev till en ung poet, Rainer Maria Rilke, i översättning av Leo Hallerstam. Paris, den 17 februari 1903. Bäste herrn, ditt brev nådde mig inte förrän några dagar sedan. Jag vill tacka för det stora och varma förtroende du ger mig. Mer än så kan jag inte göra. Jag kan inte diskutera dina dikter. För varje kritisk avsikt skulle vara främmande för mig. Ingenting berör ett konstverk så lite som kritiska ord. De resulterar alltid i mer eller mindre lyckliga missförstånd. Saker och ting är inte så fattbara och sägbara som vi ofta tror. De flesta upplevelser är outsägliga, uppstår i ett rum som aldrig har beträtts av ord. Och outsägligare än allt är konstverken, dessa mystiska existenser, vilkas liv består vid sidan om vårt eget förgängliga liv. Med detta sagt kan jag bara ytterligare konstatera att dina dikter inte har någon egen identitet, men dock försiktiga och maskerade ansatser till något personligt. Jag känner det tydligast i den sista dikten, Min själ. Där försöker något eget hitta sitt uttryck i orden. Och i den fina dikten Till Leopardi finns möjligtvis ett slags släktskap med denne store ensamma man. Trots detta är dikterna ännu ingenting i sig själva, ingenting oberoende, inte heller den sista eller den till Leopardi. Ditt vänliga brev som medföljde förklarar vissa brister i dikterna som jag kände men inte kunde formulera när jag läste dem. Du frågar om dina dikter är bra. Du frågar mig. Du har frågat andra tidigare. Du skickar dem till tidningar. Du jämför dem med andra dikter och besväras av att vissa redaktioner refuserar dem. Nu, eftersom du har bett om mitt råd, ber jag dig att sluta med allt detta. Du förhåller dig till det yttre. Och det borde du absolut undvika. Ingen kan råda eller hjälpa dig. Ingen. Det finns bara en sak du kan göra. Gå in i dig själv. Utforska den grund som manar dig att skriva. Undersök om dess rötter sträcker sig in i den djupaste delen av ditt hjärta. Erkänn för dig själv huruvida du var tvungen att dö om du förbjöds att skriva. Detta framför allt. Fråga dig själv i nattens tystaste timme. Måste jag skriva? Gräv i dig själv efter ett djupt svar. Och om det blir ja, om ditt enda möjliga svar på denna centrala fråga är ett starkt och självklart jag måste. Bygg då hela ditt liv enligt denna nödvändighet. Ditt liv måste ända in i sitt mest likgiltiga och oansenliga ögonblick blir ett tecken på och ett vittne till denna drift. Närma dig sedan naturen. Försök att som den första människan säga vad du ser och känner och älskar och förlorar. Skriv inte kärleksdikter. Undvik de vanligaste formerna. De är de svåraste. Det krävs en stor, mogen kraft för att skapa något eget där bra och till och med lysande traditioner finns i överflöd. Fly därför de allmänna motiven och skriv om det som erbjuds av din egen vardag. Skildra dina sorger och önskningar, tankarna som passerar ditt medvetande och tron på någon sorts skönhet. Skildra allt detta
med innerlig, ödmjuk och kritiker och uttrycker med hjälp av tingen i din omgivning, bilderna från dina drömmar och sakerna du minns. Om din vardag känns fattig, anklaga inte vardagen, anklaga dig själv. Erkänn att du inte är poet nog för att upptäcka dess rikedomar. För det existerar ingen fattigdom för den som skapar. Ingen plats är otillräcklig eller likgiltig. Och även om du så befann dig i ett fängelse vars väggar inte släppte in något av världens ljud, skulle du inte fortfarande ha din barndom, denna glänsande rikedom, denna skattkammare av minnen. Rikta uppmärksamheten mot den. Försök att lyfta de sjunkna känslorna ur detta djupa förflutna. Din personlighet kommer att stärkas. Din ensamhet kommer att expandera och bli en ljusets plats från vilken andra människors oljud passerar i fjärran. Och om det ur denna vändning inåt, denna nedsänkning i din egen värld, kommer dikter, då kommer du inte ens att överväga att fråga någon om det är bra dikter. Du kommer inte heller att försöka få tidningar intresserade för dessa arbeten, för du kommer att se dem som en naturlig tillhörighet, en del av ditt liv, en röst från dig. Ett konstverk är bra om det har uppstått för nödvändighet. Någon annan bedömningsgrund finns inte. Därför, kära herr, kan jag inte ge dig något annat råd än detta. Gå in i dig själv och utforska de djup som ditt liv flödar från. I källan kommer du att hitta svaret på frågan om du måste skapa. Acceptera svaret precis så som du får det, utan att försöka tolka det. Kanske visar det sig att du är menad att vara konstnär. Ta då ditt öde och bär det, dess börda och storhet, utan att någonsin söka efter belöning utifrån. För den som skapar måste vara en värld i sig själv och måste finna allting inom sig och i naturen som hen förenat sig med. Kanske blir det dock så att du efter denna nedstigning i dig själv och din ensamhet måste ge upp tanken på att bli poet. Det räcker som sagt med att känna att man skulle kunna leva utan att dikta, för att inte alls få göra det. Men även om detta inträffar, så har självprövningen som jag ber dig om inte skett i onödan. Ditt liv kommer, oavsett vad, att hitta egna vägar därifrån. Och att de blir goda, rika och vida önskar jag dig mer än jag kan uttrycka. Vad mer kan jag säga? Det känns som att allt har betonats på rätt sätt. Avslutningsvis vill jag bara sammanfatta detta i ett råd. Fortsätt att växa lugnt och allvarligt genom hela din utveckling. Du kan omöjligt störa den värre än genom att se till det yttre och vänta på svar utifrån på frågor som bara ditt innersta i en stund av djupaste stillhet kanske kan besvara. Jag blev glad över att se professor Horacheks namn i ditt brev. Jag känner en djup respekt för denne godhjärtade, bildade man och en tacksamhet som har bestått genom åren. Om du har möjlighet får du mer än gärna framföra detta till honom. Det är väldigt fint att han fortfarande minns mig
och jag uppskattar det verkligen. Dikterna som du har anförtrott mig skickar jag samtidigt tillbaka. Och jag tackar dig ännu en gång för ditt varma förtroende, vilket jag genom detta uppriktiga svar, givet efter bästa förmåga, har försökt göra mig en aning mer värdig än jag som främling verkligen är. Med stor värme och sympati, Rainer Maria Rilke. Andra brevet. Via Reggio, nära Pisa, Italien, den 5 april 1903. Du får ursäkta mig, käre herrn, för att jag först idag tackar för ditt brev från den 24 februari. Jag har hela denna tid varit dålig, inte direkt sjuk, men sänkt av en influensaliknande matthet som gjort mig oförmögen att göra någonting. Och till slut, eftersom det inte blev bättre, reste jag till detta sydliga hav vars välgörande effekt har hjälpt mig tidigare. Men jag är fortfarande inte frisk. Skrivandet går dåligt. Så därför får du acceptera dessa få rader istället för det brev som jag skulle ha velat skicka. Givetvis ska du veta att jag kommer att bli glad för varje brev jag får från dig. Du måste bara ha överseende med svaret, vilket kanske ofta lämnar dig tomhänt. För i grund och botten, och i synnerhet i de djupaste och viktigaste frågorna, är vi namnlöst ensamma. Och för att kunna råda eller hjälpa någon måste mycket ske. Mycket måste lyckas. En lång rad av omständigheter måste inträffa för att det ens ska vara möjligt. Jag vill bara säga två ytterligare saker idag. Ironi. Låt dig inte styras av den. Speciellt inte i oskapande stunder. Försök dock i ditt skapande att använda ironin som ännu ett sätt att fatta livet. Rent använd är den också ren. Och ingenting att skämmas för. Men om du kommer den allt för nära, om du befarar en växande intimitet med den, vänd dig då till stora och allvarliga saker som ironin blir liten och hjälplös inför. Sök alltings djup. Dit ner tar sig aldrig ironin. Och om du når storhetens kant, undersök om det ironiska perspektivet har uppstått ur en nödvändighet i ditt väsen. För under påverkan av allvarliga saker kommer ironin antingen att falla av dig om den är tillfällig, eller tvärtom, om den verkligen är medfödd och en del av dig, växa sig stark och bli ett kraftfullt verktyg och hitta sin plats bland de medel som du har att forma din konst med. Och det andra jag ville säga dig idag är detta. Av alla mina böcker är det bara ett fåtal jag inte kan vara utan. Och två av dem finns alltid med mig, var jag än befinner mig. De ligger också bredvid mig nu. Bibeln och böckerna av den store danske poeten Jens Peter Jacobsen. Om du är bekant med hans verk, du kan i alla fall enkelt skaffa hans böcker. För en del har kommit ut på Reklam Universal Bibliotek i väldigt bra översättning. Köp det lilla bandet 6 noveller av J.P. Jacobsen och romanen Nils Lyne och börja läsa det första bandets första novell som heter Mogens.
En hel värld kommer att drabba dig. Lyckan, rikedomen, den obegripliga storheten i en ny värld. Lev en stund i dessa böcker. Lär av dem vad du finner värt att lära. Men framförallt, älska dem. Denna kärlek kommer du att få tillbaka tusentals gånger. Och oavsett hur ditt liv gestaltar sig, är jag säker på att den kommer att löpa genom din utvecklingsväv som en av de viktigaste trådarna bland alla trådar av erfarenheter, besvikelser och glädje. Om jag ska berätta om vilka som lärt mig mest om skapandets natur, dess djup och evighet, så kan jag bara nämna två namn. Jakobsen, den store diktaren, och Auguste Rodin, skulptören, som saknar en like bland de konstnärer som lever idag. All framgång på din väg, din Rainer Maria Rilke.